Ja, mitt namn är Kristoffer Avcin Åmark och jag är produktägare på SBAB. Och jag heter Sofie Moljong och jag är också produktägare på SBAB. Ja. Och vi tänkte prata lite grann om hur vi på SBAB tar små smarta steg för att framtidssäkra oss helt enkelt. Ja, vi vill berätta om hur vi lyckas med fokus på önskad effekt, lyckas balansera då olika agendor men ändå fortsätta Sveriges nöjdaste bolånekunder. Ja. Så vi hoppar in i vårt första case, varför vi kallar vårt lånelöfte smart. Vi har en utmaning på SBAB, vanligtvis när marknaden hettar till, vilket det gör med regelbundenhet under året. Lite olika innan sommaren och efter sommaren så är det många som vill köpa och sälja sin bostad. Och det resulterar ofta i väldigt långa köer på SBAB, så vi kan inte hantera det inflödet, så det blir en väldigt utmaning för oss. Om man kollar på kundernas och deras utmaning som de har så är det väldigt misstro till banker. Det här är ett faktiskt citat från en av våra användarundersökningar. Man kan känna sig rätt liten när man ska kontakta banken. Det känns som att de har ett övertag och det skulle förvåna mig om de skulle berätta för mig vad som är bäst för just mig. Så det finns inte den här totala tilltron till oss att vi alltid gör det vi ska, att vi är transparenta. Så det känns att det måste vi göra någonting åt i mitt produktområde. Men någonstans när man kollar på det, så om man kollar på hur vår sajt har sett ut, så är det så att kunderna gör egentligen bara så som vi säger åt dem att göra. Vi har uppmanat alla våra kunder att ringa till oss när de har skaffat sig ett lånelöfte. Och det har de helt enkelt lyssnat på och gjort. Och parallellt med det här, som man kollar historiskt, så har inte vår digitala upplevelse varit helt perfekt. När man har skaffat ett lånelöfte så har det sett ut så här. Man har mötts av en ganska odynamisk PDF-fil i vår internet- och mobilbank. Inte speciellt spännande och inget som uppmuntrar till digital aktivitet heller. Så vi kände att vi måste göra något åt det här. Vi måste ta fram ett gemensamt effektmål och sluta tänka bara i output-syfte. Så vi började jobba. Och första steget vi valde att ta var ju såklart att vi måste förbättra den här digitala upplevelsen. Och vi började skissa med olika stakeholders och tänkte så här, vi måste bygga något stort och väldigt vackert och grymt. Så vi satte igång och i slutet på 2020, efter nästan ett års arbete, så gick vi live med något som vi kallade för smarta lånelöftet. Det var helt enkelt en ganska ny digital tjänst där kunderna kunde uppdatera och hantera sitt lånelöfte. För det är ju så att köper du en villa i en viss kommun eller kanske en bostadsrätt i en annan kommun, så kan det vara lite skillnad i hur mycket vi kan låna ut till dig. Men det är inte alla kunder som vet helt enkelt. Och vi vill också se in vårt ekosystem i det här såklart och pratade med Bol i vårt dotterbolag och visade upp olika objekt därifrån som skulle passa i ditt lånelöfte. Men någonstans så blev det inte det här världens succé. Det blev inte så att alla våra kunder slutade ringa i ett svep, utan de fortsatte ringa. Och anledningen är egentligen det här. Det är kul att lansera stora tårtor, men det vi egentligen borde prata om är att lansera cupcakes istället och hela tiden bli lite bättre. Så nästa steg vi tog i vårt team var ju att sluta slarva med product discovery. En del som har varit ganska så här oviktig för management på SBAB. Det är inte så många som förstår liksom innebörden och betydelsen av det. Men vi tog tag i det. Och som produktgurun Marty Kagan säger, you know that it doesn't help to talk to users, create prototypes and test with users if you don't adjust your course based on what you learn. Så vi drog igång och började på riktigt försöka jobba med Double Diamond-ramverket. Blir väldigt bra på att identifiera vilka problem vi ville lösa. Och sagt och gjort, under förra året så lanserade vi flera nya funktioner. De här objekten från Booli upplevde många som annonser. De bakade vi in direkt i lånelöftet. Vi la på mer SBAB smartness till de här objekten och informerade kunderna om vilka föreningar som är godkända direkt av SBAB. Någonting som många av våra kunder ringer till oss om hela tiden. Och vi adderade ny funktionalitet. Saker som vi var bra på att säga ville vi direkt prata med kunder om, men saker som kanske Booli, vårt dotterbolag, var bättre på bakade vi in så att kunderna också kunde få tillgång till det. Vi använde oss av mer data från Booli för att liksom hjälpa kunderna att vägleda till kloka beslut. Vi pratade om hur många budgivare det är på specifika objekt. Vi pratade om vad budpremien brukar vara och vad därför slutpriset också brukar landa på. Och vi låter kunderna räkna på det också så att man får den möjligheten. Men ni minns ju att jag sa det här, att våra kunder egentligen bara lyssnar på det vi säger. Och det vi på riktigt kom på också var att vi måste ju våga ha lite mer riskaptit. Vi måste våga prata med kunderna på lite olika sätt så att alla inte får samma budskap. Så vi justerade det här också och hittade olika segment som vi vågar prata med på ett annat sätt. Så de får möjlighet att ringa till oss lite senare. Och summan av det här arbetet har ju varit rätt så fantastiskt. Vi har 94% nästan av våra kunder använder våra digitala tjänster i den här delen av kundresan. Och förra året, det här gemensamma målet vi hade om att minska trycket på kundservice, gjorde att vi drog ner antal samtal med nästan 27%.
Yes, och jag jobbar med befintliga bolånekunder, så jag tänkte prata om hur mycket kan jag höja. För det här var vår utmaning på bolaget. För många kunder höjer sina bolån. Det är dyrt för oss. Jag tyckte det var lite konstigt när jag kom till SBAB att man hade det här synsättet. Men när jag undersökte det djupare så såg jag att ett höj då tog lika lång tid att processa som ett helt nytt bolån ungefär. Men det var bara 10% i storlek. Och det ledde till det här, nu ska jag se. Kundernas utmaning var ju att varför är processen så komplicerad? Jag är ju redan kund. Dessutom så var det så att 40% av kunderna som ansökte om att höja, de ville bara utforska vilka möjligheter de hade att låna mer. Så de ville inte höja direkt. Så då startade vi med att göra insiktsintervjuer för att ta reda på okej, vilka är problemen? Hur tänker kunderna och vad gillar de? Så här var lite saker vi utforskade där i början för att få insikter. Sen delade vi upp det här med hjälp av user story mapping för att se okej, hur kan vi slicea och vad kan vi agera på först? Och det här var det vi såg, att ansöka digitalt istället för att ringa till SBAB, det är där vi behöver starta. Så då 9 mars förra året lanserade vi det här, ett enkelt ansökningsformulär i vår då nya internetbank. Där hämtade vi upp och visade viss kunddata, men det var väldigt basic från början. Vi behövde starta litet. Och sen fortsatte vi ta små steg utifrån kund- och affärsnytta. För vi vill ju göra som sagt cupcakes, inte tårtor. Sen är det fler steg då som vi har tagit under 2021 är att vi har samlat våra self-service-tjänster så att det är enkelt att se var de finns. Vi ger snabb återkoppling till våra kunder om det går att låna önskat belopp. Och vi visar också värdet för bostaden för de som är våra bostadsrättsföreningskunder. Men de här 40% som bara ville utforska då, möjligheten. Ja, där gjorde vi en design sprint extra small på en dag. För det var så, vi hade ganska ont om tid vid det här tillfället, men vi ville fortfarande testa idéer. Så då tog vi design sprintens upplägg, men vi samlade det, komprimerade det till en dag. Så att vi fortfarande kunde testa olika prototyper och få liksom bra idéer att jobba vidare med. Och precis i början så pratade jag om vikten av att balansera olika behov i företaget. Och just nu så bygger vi ett nytt kreditsystem. Och där såg vi att vi kan ju bygga våra nya tjänster i det här systemet för att framtidssäkra men också passa på att liksom få en bra kombo här. Och det vi har gjort då är en tjänst där kunderna kan labba själva. Och vi kallar den då Så mycket kan du höja. Och den lanseras nu 29 mars i år. Och utifrån de här första insiktsintervjuerna så såg vi att man ville ha en bra överblick. Vad är det jag behöver fylla i för att snabbt få information om hur mycket jag kan höja? Så det har vi fokuserat på här. Vi ger också snabb feedback på sådär, eller ert preliminära låneutrymme, hur mycket är det? Och man kan själv utforska sen. Det kanske är så att man behöver inte låna så mycket. Så då kan man också testa där då. Och sen en annan sak är också att man vill ju veta hur mycket det kostar. Och sen visar vi hur vi har räknat. Det här är saker som vi har sedan dess också vidareutvecklat. Så vi jobbar på det här ständigt. Och sen sist kommer själva ansökan om att höja sitt bolån. Så det är när man väl är liksom på gång att göra på riktigt. Vad gav det här för effekter då? Jo, vi såg att samtalstiden på ärende sjönk med 27% 2021 jämfört med föregående år. Och antalet onödiga ansökningar har sjunkit med 10% sedan vi gjorde den här sista lanseringen 29 mars. Ja, så med de här två exemplen vill vi visa er med hur vi har jobbat iterativt och hela tiden blivit lite bättre de senaste 2 åren för att nå de effektmålen som vi har satt upp och istället för att fokusera så mycket på output som vi tidigare gjort. Och små smarta steg, det ger också stora resultat. Så 3 år i rad har vi fått utmärkelsen Sveriges nöjdaste privatkund som vi är superglada för. Vi vill också skicka med lite boktips. Det här är sånt som inspirerar oss i vardagen. Tack! Tusen tack!